Det var en omisslig upplevelse och en härlig walk down memory lane. Pass på. Den här veckan i TV-fabriken har jag träffat Europas högsta TV-chef. Kan man kalla dig det, Martin? Du får kalla mig vad du vill. Ja, så är vi på den nivån nu. Men du är högsta chef för Eurovision Song Contest. Var det ett svårare jobb än du trodde? Ja, det var det. Vi har pratat om allt från de dyra luncherna nere i Genève till beslutet att kasta ut Ryssland och Belarus från tävlingen. Det är ganska tuffa puckar i ditt jobb också. Ja, men där fick du inga svar. Alltså? Nej, vi kan väl se. Vi pratar också om tv-krisen i Europa och kan man säga att Eurovision som fredsprojekt har misslyckats? Nej. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast.